Tidigare i veckan gjorde John Mattsson entré på börsen. Det blev en succéartad debut för det anrika bostadsbolaget som visar att marknaden, trots ett allt mer volatilt börsklimat och en skakig bostadsmarknad, fortfarande har en god aptit för bostadsbolag av god kvalitet. Vid klockringningsceremonin träffade Fastighetsnytt börsens chef för den europeiska noteringsverksamheten, Adam Kostial, som säger att även om noteringstrycket har fallit något så har man fortfarande ett relativt bra tryck. Adam Kostial, John Mattsson noteras idag och det är 35:e bolaget som går in på börsen i år. Ja. Det har varit ett högt tryck i många år. Hur känns det nu? Jo, men överlag så tycker jag att det är en bra aktivitetsnivå. Nu är det ju betydligt mer osäkerhet i marknaden än vad vi har sett förut. Men om man tittar på marknaden överlag och den avkastning marknaden har gett sista fram tills i år, så har det ju sett bra ut. Så jag tror att det finns en bra liksom känsla för att börsen kan ge den värderingen. Men sen är det ju liksom osäkerhet som påverkar och olika sektorer påverkas på olika sätt. Så att det är kul att just se att fastighetsbolag kommer tillbaka till börsen. Hur står sig den europeiska börsen där du liksom leder noteringsarbetet jämfört med till exempel Nasdaq i USA? Ja, om man tittar i USA så har vi en fantastiskt aktiv marknad. Man får säga vad man vill om Trump och vad han gör. Han har ju fått fart på ekonomin och ekonomin i USA är ju väldigt aktiv just nu. Så att vi har väldigt många noteringar, framförallt inom tech men i alla möjliga sektorer. Så vi har haft en avsevärt mycket noteringar på Nasdaq i USA. Men om man tittar på europeisk nivå så står fortfarande Nasdaq Stockholm väldigt starkt. Där framförallt de här mindre till mellanstora bolagen på Nasdaq First North, det är en fortsatt bra tillströmning till den börsen, till den marknadsplatsen. Så att vi är väldigt nöjda med den framfart som vi har haft idag, tills idag. Men självklart, det går ju inte att mäta med den framfart som vi har haft tidigare. Men det kommer bli ett bra år. Märker ni liksom att det är fortfarande stark efterfrågan efter nya aktier bland investerarna eller känner ni liksom att kommer man in och får ett ljummet mottagande som när man går in som börsnoterad? Nej, men varje objekt är sig olikt. Jag menar, det här är ett fantastiskt bolag som kommer in idag. Det är välskött och det är en helt annan typ affärsmodell än kanske nybyggd konstruktion. Så att jag tror att varje investerare letar efter olika investeringsmöjligheter. Det finns investeringsmöjligheter, det finns investeringsaptit. Man är kanske mer noggrann och selektiv idag. Men det finns verkligen en aptit att söka sig till börsen för det är där man får avkastning idag. Det är väldigt svårt att få avkastning i den här lågräntemiljön. Börsen fortsätter att vara en miljö för hög avkastning och därför söker sig till marknaden. Men det finns andra alternativ och det är bra att börsen har placerat sig som ett av de alternativen. När Tribona kom in i maj 2013, då var det ju lite av ett nytt startskott kan man säga för den här nytändningen för börsen. För det hade ju varit ganska låg aktivitet väldigt länge. Märker ni liksom att, eller hur är ni rustade för om det skulle bli sämre igen? Ja, men jag tror styrkan av den svenska marknaden är att vi hanterar små till mellanstora bolag. Det kan inte resten av Europa göra på samma sätt. Det finns en uppsjö med små till mellanstora bolag som tycker att börsen kan vara ett bra alternativ. Fortsätter vi så här så tror jag att vi kommer se en aktivitetsnivå som är högre än resten av Europa. Men kanske de här större objekten, större bolag som kanske är mer känsliga inför prissättningar och så vidare, de kanske blir mer utsatta. Så att vi kommer se kanske mer en ryckigare marknad. Men överlag, skulle marknaden sätta sig så tror jag att vi kommer se en fortsatt aktivitet på de mindre marknaderna. Och det har blivit en viktig resurs för oss och för marknaden överlag. Jag menar, vi har haft 75 bolag från First North som har gått till huvudlistan. Det är ungefär 20-30% av huvudlistan idag. Det är en viktig katalysator för oss att fortsätta ha små till mellanstora bolag som växer på börsen. Och det är bra för alla. Nu är sommaren strax här. Det är väldigt varmt ute. Känner ni, blir det lite lägre takt över sommaren eller hur blir det? Nu har vi full fart fram tills Almedalen brukar vi säga. Men sen lugnar det ner sig och sen ser det ut som att det blir en bra höst. Så att hela vägen fram till Almedalen så ser det väldigt bra ut tycker jag. Och det som är väldigt kul i år är att vi har inte bara små till mellanstora bolag som är viktiga för oss. Men vi har även lite större noteringar på gång. Och nu får vi hålla tummarna att de klarar sig hela vägen. I så fall blir det ett väldigt spännande år för inte bara för Sverige men ur ett europeiskt nivå så kommer Sverige sätta sig på kartan igen. Tack Adam.